Välkomna till Radio Södra Station och en kväll med Torkel Sköld. Hej Matt. Hej, välkommen hit. Tack så mycket. Du, på dina föreläsningar, som jag har varit och sett på ett par gånger, så pratar du ofta om inre och yttre kondition. Mm. Hur tänker du, vad menar du med det? Nej, men yttre kondition kan vi förstå. Det är ja, det är, springa, det är jogga, kroppen, ja. Det är liksom den maskinen så ju. Ja. Och det har vi alla ju förstått att det är bra att träna den ju. Ja. Det innebär inte att alla gör det, men vi har förstått att det är bra. Ja, så. För mig är det rätt viktigt, för det är min arbetsmaskin. Så att om inte den här skulle funka så blir det inte mycket jobbat ju. Sen har jag ju en förmån också. Det är att jag är ju också min maskinoperatör. Det är ju jag som styr min maskin. Det är min hjärna, så någonstans min knopp som styr min kropp. Och då kanske man ska träna den också. En del kallar det här för mental träning, personlig utveckling, träna sin självkänsla och så här. Jag väljer mer och mer att lägga bort de här etiketterna, utan bara skilja på den inre och yttre konditionen. Därför att den inre konditionen, det handlar lite om att vi ska bli bättre på att inse att vi är bra som vi är. Vi kan göra fel, men vi är inte fel. Få vår hjärna förstå att vi är lika mycket värda i motgång som i medgång. Alltså, Det yttre handlar inte om det inre. Alla gånger det är två olika saker. Men om vi kan skilja på det, då blir det rätt så jobbigt. Och det är många som går och tränar sin yttre kondition, sin kropp, i hela sitt liv. Men inte sitt inre en sekund. Och då känner jag liksom att då tar vi inte hand om helheten. Precis, vi tar inte det på allvar att träna vår knopp. Nej, men, lika mycket som kropp. Man kan väl säga att hjärnan är en rätt väsentlig del av hela kroppen. Det är en väldigt väsentlig del, ska man säga. Ja. Om jag då kan få min hjärna och bli lite mer medveten om vad jag gör. Alltså en del frågar så, Torkel, håller du på med hjärntvätt? Nej, jag är rätt kass på kulörtvätt där hemma också. Det jag jobbar med, det är att få människor att bli mer medvetna på att vi kan göra fel i sak, men vi är inte fel som person. Och när vi blir mer medvetna om saker och ting, då kan vi också göra förändringar. För vi kan ju inte förändra det vi inte vet. Och den som tror sig kunna allt kan ju inte mycket. Så det jag jobbar med, det är när vi tränar den inre konditionen. Det blir mer medveten om att vi är okej som vi är. Men det här, precis, men träning vet vi alla, det innebär att man ska ta på sig ett par löparskor, kanske någon joggingdress eller någonting, eller någon t-shirt, och så ut och springa. Ja. Men om du ska träna din inre kondition, vad innebär det? Man kan ju inte, vad ska man säga? Nej, men som jag sa, klä på hjärnan en träningsapparat. Nej, men vi är lite som att vi måste bli medvetna om någonting. Och en sak som jag är medveten om, det är om jag till exempel ska åka och storhandla och jag glömmer inköpslistan hemma, så går det inte så bra. Alltså det är rätt många grejer som jag glömmer. Och är vi på företag, så allt vi kommer överens om, det skriver vi ner. Det är ju inte så många företag som säger så här, ja, men du är klar med budgeten för nästa år, men vi skriver inte ner den, det räcker att vi kommer ihåg den. Ja. Det här är inte gått så bra. Men när vi kommer till oss själva, så tror vi att det räcker att vi tänker. Ja. Många tror att det räcker att vi ska läsa en bok. Alltså folk kan ju läsa bok efter bok efter bok om självutveckling eller vad det nu är för någonting. Men de gör inte det som står i dem. Så det är själva görandet. Alltså vi kan inte bara tänka att vi ska gå till gymmet. Vi måste göra det, och vi måste gå dit och göra någonting. Vi kan inte bara liksom hoppas på att vi ska vinna på lotto utan att köpa en lott. Alltså vi måste göra någonting för att skapa ett resultat. Men här med att läsa, precis, men du sa nämnde läsa självhjälpsböcker. Ja. Men det här med hjärnan är lite komplext, det här med att man ska få den att förstå. Det räcker inte ofta att bara säga en text på en skylt någonstans, utan att man måste göra en aktiv handling också. Är det inte så att man behöver läsa högt för sig själv, eller skriva, som du har, skriva ner? Jag menar på att läsa det högt. Det glömmer vår hjärna. Den glömmer också när vi skriver ner. Men det vi har skrivit, det kan vi titta på igen och läsa och så om och om igen, så att vår hjärna till slut fattar det. Men att säga det högt en gång och hoppas att det ska räcka, det klarar inte vår hjärna riktigt av. Utan det handlar om de facto att göra någonting. Sen är frågan då, okej, ska jag skriva ner en massa saker som jag är bra på?
ja, det kanske funkar för en del. Jag är lite mer liksom, tar ner papper och penna och säger okej, okay, ha, nu så hände detta, då stod jag där och så reagerade jag så, okej, okay, som jag nu tittar så i efterhand, ja, det var ju intressant ju. Skulle kunna göra på något annat sätt. Alltså, bli lite mer medveten om det så, men det är faktiskt att skriva ner det, för bara tänker jag det så har jag gärna svårt att skilja liksom på vad som är vad. Lite grann som man säger ibland att man ska backa tillbaka och tänka ett extra steg. Ja, precis. Att liksom stanna upp, bli medveten och på något sätt få ett mer realistiskt förhållningssätt till sig själv. Och inte bara agera liksom spontant. För det är många man pratar om att man ska vara här och nu. Det handlar ju inte om att agera i nuet. För mig handlar det om att just stanna upp och reflektera och se om det jag gör är det mest optimala jag kan göra. Utifrån mitt eget perspektiv, utifrån andras perspektiv och så vidare. Men det är någonstans, menar jag på, att skapa en medvetenhet. Bli lite nyfiken på dig själv. Varför gör jag som jag gör? Och så. Jätteintressant. Tack så hemskt mycket för detta. Tack.